Det var ett stort pressuppbåd som väntade när domen mot Peter Madsen skulle komma på onsdagen. Peter Madsen har lämnat flera olika versioner till hur Kim Wall dog. I rätten höll han fast vid versionen att Wall förgiftats av koloxid. Men trots detta fälldes han. Han döms för mord, brott mot griftefriden och grovt sexuellt övergrepp. Han döms även för brott mot sjölagen och straffet blir livstidsfängelse. Det är sån sett blivit fullt hela vägen igenom av rätten och något som rätten också har lagt väck på utöver att det är ett planlagt och brutalt och kyniskt drap. Ja, att det så är tale om en kvinna som har varit på arbete som journalist och därmed har varit fullständigt oskyldig i det här. Rättsexperten Lars Kruse menar att domen var väntad. Allt annat hade som sagt varit en rättshistorisk sensation. Bevisningen är massiv och det har ju uppenbarligen då också rätten uppfattat och tagit till sig. Så att jag är inte förvånad. Madsens advokat Bettina Hald Engmark kommenterade domen efteråt. Och av den grund har min klient ju så också valt att anke domen. Och så må vi ju så se vad landsrätten säger. Och ytterligare har jag inte att säga på nuvarande tidspunkt. Tack. Om domen står fast ska livstidsstraffet troligen avtjänas i Herstedt Västerfängelset där flera av Danmarks farligaste fångar sitter. Det är en anstalt med ungefär 150 platser och många av de som sitter här avtjänar straff för grova våldsbrott som mord. Och de är dömda till livstidsfängelse eller förvaring. Madsens egenbyggda ubåt där mordet skedde har stått på ett industriområde sedan den bärgades i augusti förra året. Byrätten, som då är den danska motsvarigheten till den svenska tingsrätten, de menar på att ubåten ska konfiskeras och när rättsprocessen är över så ska den förstöras enligt åklagaren. Men det här kommer det inte bli ett besked om förrän landsrätten kommer med sin dom.